Sedan har vi kvadratroten ur 4. Och kvadratroten ur ett tal, när jag tar kvadratroten så undersöker jag och försöker hitta ett tal som multiplicerat med sig själv ska bli det här talet som jag ska ta kvadratroten ur. Och då tänker jag så här, vilket tal ska jag multiplicera med sig själv för att få resultatet 4? Så nånting. Gånger någonting ska bli 4. Och då har jag siffran 2. 2 gånger 2, det är 4. Jag kan skriva det här. 2 gånger 2 är lika med 4. Och därför blir kvadratroten ur 4 2. Eftersom talet gånger sig själv blir talet jag tar kvadratroten ur. Så svaret är alltså 2.